Matteus evangeliet. Del 9. Kapitel 17. Jesuas ansikte strålade av ljus. 6 dagar därefter tog Jesus med sig Petrus, Jakob och hans bror Johannes och förde dem upp på ett högt berg där de var ensamma. Enligt tradition är det berget Tabor, men det är mer troligt att det är berget Hermon i närheten av Caesarea Filippi, som är den senaste platsen som han besökte. Se Matteus 16:13. Det är troligt att Matteus knyter an till hur Mose gick upp på berget Sinai och efter 6 dagar fick se Gud. Se Andra Moseboken 24:15. Jesua är den andra Mose som det talas om i Femte Moseboken 18:15 och den som fullbordar Mose kallelse. Då förvandlades han inför dem. Hans ansikte lyste som solen och hans kläder blev vita som ljuset. Och Mose och Elia visade sig för dem och samtalade med honom. Petrus sa till Jesus: Herre, det är gott för oss att vara här. Om du vill ska jag göra 3 hyddor här. En åt dig, en åt Mose och en åt Elia. I Lukas 9:33 står det också att Petrus inte visste vad han sa. Det är möjligt att han anknyter till lövhyddohögtiden, Sukkot, som firas på hösten. Man bygger då hyddor med tak av löv under bar himmel för att minnas israeliternas ökenvandring efter deras uttåg, Exodus, ur Egypten. Enligt judisk tro och tradition förknippas högtiden också med både den messianska ankomsten och inträdandet av den messianska tidsåldern. Se Apostlagärningarna 3:21. Dessa kopplingar till den messianska förväntan är tydlig då mästaren besöker Jerusalem under Sukkot. Se till exempel Johannes 7:2, 27, 31, 40-42. Medan han ännu talade kom ett lysande moln och sänkte sig över dem. Och en röst ur molnet sa: Han är min älskade son. I honom har jag min glädje. Lyssna till honom. När lärjungarna hörde det föll de skräckslagna ner på sina ansikten. Men Jesus gick fram och rörde vid dem och sa: Res er upp och var inte rädda. Och när de lyfte blicken såg de ingen annan än Jesus. På väg ner från berget befallde Jesus dem: Berätta inte för någon vad ni sett förrän människosonen har uppstått från de döda. Lärjungarna frågade honom: Varför säger då de skriftlärda att Elia först måste komma? Han svarade: Elia ska komma och återupprätta allt. Men jag säger er, Elia har redan kommit. Och de kände inte igen honom, utan gjorde med honom som de ville. På samma sätt ska också människosonen lida genom dem. Då förstod lärjungarna att han talade till dem om Johannes döparen. En pojke befrias. När de sedan kom tillbaka till folket gick en man fram till Jesus och föll på knä för honom och sa: Herre, förbarma dig över min son. Han är månadssjuk och svårt plågad. Ofta faller han i elden och ofta i vattnet. Jag tog honom till dina lärjungar, men det kunde inte bota honom. Jesus svarade: Detta fördärvade släkte som inte vill tro. Hur länge ska jag vara hos er? Hur länge ska jag stå ut med er? Hämta hit honom till mig. Och Jesus talade strängt till den onda anden och den for ut ur honom. Från den stunden var pojken botad. När lärjungarna hade blivit ensamma med Jesus kom de fram och frågade: Varför kunde inte vi driva ut den? Han svarade: Därför att ni har så lite tro. Jag säger er sanningen. Om ni har tro, bara som ett senapskorn, ska ni säga till det här berget:
Flytta dig dit bort och det kommer att flytta sig. Ingenting kommer att vara omöjligt för er. Han illustrerar nu sin undervisning genom att använda berget som det står vid foten av som en bild på långt större och omöjliga problem och svårigheter än att driva ut en ond ande. Det är inte storleken på tron som är avgörande utan inställningen, viljan att tro till skillnad från apati och ovilja. I parallellstället i Markus 9:24 ber pojkens far en enkel bön. Herre, jag tror. Hjälp min otro. Tro som ett senapskorn är en ihållande tro. Den fortsätter att växa och ger inte upp och den får näring av Guds ord och bön. Vers 21 finns inte med i det äldsta manuskriptet och är troligen ett inlägg från Markus 9:29 som en förklaring till hur lärjungarna hade tappat tron. Brist på bön och fasta gör att umgänget med Gud minskar, vilket leder till att fokus skiftar från tro på Guds kraft till ens egen begränsade förmåga. Lärjungarna hade ju fått auktoritet att driva ut demoner redan i Matteus 10:7. Mästaren berättar för andra gången att han ska dö. När de var samlade i Galileen sa Jesus till dem: Människosonen ska utlämnas i människors händer och de ska döda honom. Men på tredje dagen ska han uppstå. Då blev de djupt bedrövade. Tillbaka till Kapernaum. När de sedan var framme i Kapernaum kom de som samlade in tempelskatten fram till Petrus och frågade: Betalar inte er mästare tempelskatt? Jo då, svarade han. Det fanns tre typer av skatter. Lokal skatt, tull för varor. Det romerska rikets inkomstskatt och den judiska tempelskatten. Utöver dessa var man också tionde och offer. Tempelskatten var under andra templets tid en halv shekel, vilket motsvarar 2 drachmer, som var grekernas grundläggande myntenhet. Värdet motsvarar 2 dagslöner. Det var en frivillig årlig gåva för att täcka omkostnaderna kring tempeltjänsten. Se andra Moseboken 30:12. Sista betalningsdagen var i slutet på mars och gällde alla män mellan 20 och 50 år. Att bara Petrus och mästaren betalade denna skatt kan antyda att de övriga lärjungarna var under 20 år. Det var inte omöjligt att man redan vid 13 års ålder började följa en rabbin. När Petrus kom hem var det Jesus som frågade först: Vad tror du, Simon? Från vilka tar jordens kungar upp tull och skatt? Från sina söner eller från andra? Han svarade: Från andra. Då sa Jesus till honom: Alltså är sönerna fria. Men vi ska inte stöta oss med dem. Så gå ner till sjön och kasta ut en krok. Ta sedan den första fisken du får upp och öppna munnen på den. Då hittar du ett silvermynt. Ta det och ge till dem för mig och dig. Kapitel 18. Vem är störst i Guds rike? I samma stund kom lärjungarna fram till Jesus och frågade: Vem är störst i himmelriket? Utifrån parallellstället i Markus 9:33 frågar Jesus dem vad de pratat om på vägen. Svaret dröjer, men till sist erkänner de förläget att de diskuterat vem som var störst. Den här gången gällde det särskilt Petrus ställning i förhållande till de andra lärjungarna. Den inbördes rangordningen var ett återkommande samtalsämne. Det tas upp igen i Matteus 20:20-28 och precis innan mästarens död i Lukas 22:24. Hela stycket från vers 2 fram till 18 är hans svar på frågan vem som är störst. Den största i himmelriket är som ett svagt och sårbart litet barn som behöver faderns beskydd.
Då kallade han till sig ett barn och ställde det mitt ibland dem och sa: Jag säger er sanningen. Om ni inte omvänder er och blir som barnen, kommer ni inte in i himmelriket. Den som ödmjukar sig som det här barnet, han är den störste i himmelriket. Ett litet barn är helt beroende av sina föräldrar för sin överlevnad. Stor i Guds rike är den som ödmjukar sig inför Gud och sätter sin tillit till honom. Och den som tar emot ett sådant barn i mitt namn tar emot mig. Här används det grekiska ordet paidion, som beskriver ett mindre barn upp till skolåldern. Mästaren befinner sig i Petrus hus i Kapernaum, ser Markus 9:33. Så det skulle till och med kunna vara så att det är Simon Petrus barn som mästaren tar fram för att på ett illustrativt sätt undervisa om ödmjukhet. Men den som förleder en av dessa små som tror på mig, för honom hade det varit bättre att få en kvarnsten hängd om halsen och bli sänkt i havets djup. Ve över världen som förför. Förförelser måste komma, men ve den människa genom vilken förförelsen kommer. Om din hand eller din fot förleder dig till synd, så hugg av den och kasta den ifrån dig. Det är bättre för dig att gå in i livet stympad eller halt än att ha båda händerna och båda fötterna kvar och kastas i den eviga elden. Om ditt öga förleder dig till synd, så riv ut det och kasta dig ifrån dig. Det är bättre för dig att gå in i livet enögd än att ha båda ögonen kvar och kastas i det brinnande gehennan. Mästaren lär inte ut självstympning, utan talar om att det är nödvändigt att ta bort sådant som förleder oss, även om det är kärt för oss. Se till att ni inte föraktar någon enda av dessa små. Han hade kallat fram ett barn och använde nu det i sin praktiska undervisning som en bild för hans lärjungar. Jag säger er att deras änglar i himlen alltid ser min himmelske fars ansikte. Det var en vanlig judisk uppfattning att varje person hade en skyddsängel. Bibeln säger inte så mycket om detta, men Matteus judiska läsare uppfattade sannolikt den här versen så. Vad vi vet är att änglarna står inför Gud. Se Lukas 1:19. Fadern ser sina barn och tolererar inte att någon förleder dem. Liknelsen om det förlorade fåret. Vad tror ni? Om någon har 100 får och ett av dem kommer bort, lämnar han då inte de 99 i bergen och går ut och letar efter det som gick vilse? Och om han finner det, jag säger er sanningen, han gläder sig mer över det fåret än över de 99 som aldrig gick vilse. På samma sätt är det inte er himmelske fars vilja att någon enda av dessa små ska gå förlorad. Om en broder syndar. Yeshua fortsätter att undervisa lärjungarna. Han sa i vers 7 att det inte går att undvika att snaror, förföljelser, frestelser kommer. Det är alltså bara en tidsfråga tills någon säger eller gör något som sårar en annan troende, även i en troende miljö. Anledningen till att han just nu undervisar om förlåtelse och hur relationer kan helas och upprättas beror på att någon av lärjungarna hade pratat illa om Petrus och hans ledarroll bakom hans rygg. Det är uppenbart att det är Petrus som känt sig sårad eftersom han frågar hur många gånger han ska förlåta. Om din broder har syndat, så gå och ställ honom till svars enskilt, er emellan. Lyssnar han på dig så har du vunnit din broder. Det är viktigt att den som blivit sårad faktiskt klarlägger exakt vad som har gjort honom illa. Många gånger vet kanske inte den skyldige
att hans sätt sårar andra personer. Men om han inte lyssnar, ta då med dig en eller två andra, för att varje sak ska avgöras efter två eller tre vittnesord. Lyssnar han inte till dem, så säg det till församlingen. Och lyssnar han inte heller till församlingen, då ska han vara för dig som en hedning och tullindrivare. Jag säger er sanningen. Allt som ni binder på jorden ska vara bundet i himlen. Och allt som ni löser på jorden ska vara löst i himlen. Det skriftliga använder termerna binda och lösa när man beslutar om vad som var rätt och fel i olika situationer. Något bundet var förbjudet, medan något löst var tillåtet. Se Romarbrevet 7:2. Här handlar det om att församlingsledningen har mandat att avgöra konflikter i församlingen. Se vers 17. Församlingen ska göra allt för att lösa konflikter mellan människor. När en inblandad part väljer förlåtelsen och upprättelsens väg blir personen löst. På motsvarande sätt binds den som inte vill omvända sig i sina synder. Direkt efter detta, i vers 19-20, talar mästaren om vikten av att stå enade i bön. Ett beslut måste först vara bundet eller löst i himlen innan det verkställs här på jorden. Vidare säger jag er, om två av er här på jorden kommer överens om att be om något, vad det än är, så ska de få det av min far i himlen. För där två eller tre är samlade i mitt namn, där är jag mitt ibland. Frasen i mitt namn har på grekiska med den ovanligare prepositionen eis, in, mot, för. Innebörden blir då att om så bara två trossyskon gemensamt vill nå fram till mästaren, målet för deras hjärtans enhet, står löftet om hans närvaro fast. Här bör det först och främst tolkas utifrån sammanhanget före vers 15-18 och efter vers 21. Uttrycket två eller tre upprepas från vers 16, där det andra steget i konflikthanteringen beskriver efter skriftens princip om vittnesmål. Se femte Moseboken 19:15. I vers 19 används ordet pragma, vilket pekar på att det handlar om en sakfråga, tvistefråga. Första Korintierbrevet 6:1. Det är som om man verkligen vill undersöka möjligheten till detta nådesteg. Att han genom sin närvaro vill bekräfta och välsigna när troende reder ut en konflikt. Redan innan det eskalerar till att behöva involvera hela församlingen. Hur många gånger om man förlåta? Då kom Petrus fram och frågade Jesus: Herre, hur många gånger ska min broder kunna synda mot mig och få min förlåtelse? Upp till 7 gånger? Enligt den rabbinska traditionen, som baserades på Amos 1:3, räckte det att förlåta någon 3 gånger. Den fjärde gången någon gjorde samma fel mot dig behövde du inte förlåta, eftersom omvändelsen inte ansågs vara genuin. Petrus föreslog nu mer än det dubbla. Talet 7 står också för fulländning. Jesus sa till honom: Jag säger dig, inte 7 gånger, utan 70 gånger 7. Uttrycket 77 kan motsvara talet 490 eller 77. Oavsett hur man översätter, står båda talen för en obegränsad förlåtelse. Talet 7 som Petrus nämner och mästaren sa 70 gånger 7 för tankarna till första Moseboken, där båda dessa tal omnämns i berättelsen om brodermördaren Kain. Hans ättling Lamek hade ärvt Kains benägenhet till våld och var dessutom också skrytsam och drevs av hämndlystnad. Om någon skadade honom skulle han hämnas 77 gånger. Se första Moseboken
4:15, 23-24. En troende ska alltså vara lika benägen att förlåta som Lamek var att hämnas. På samma sätt som Lamek ville att straffet skulle överstiga brottet ska förlåtelsen vida överstiga brottet. Talet 490 ger även associationer till jubelåret. Förlåtelsen ska vara som ett enda stort jubelår där allt startar om på nytt. Det finns tre sabbater i Moseböckerna. Vilodagen, viloåret och jubelåret. Var sjunde dag ska människan vila från sitt arbete. Vart sjunde år ska marken vila. Se tredje Moseboken 25:4-5. Båda dessa sabbater var temporära. Men vart 49:e år, efter 7 sabbatsår, är det jubelår. Då vilar jorden, slavarna friges. Alla återfår sina egendomar och alla skulder avskrivs. Se tredje Moseboken 25:10-16. 10 gånger 40 talar om en obegränsad förlåtelse. En liknelse om förlåtelse. Därför är himmelriket som en kung som ville ha redovisning av sina tjänare. När han började granskningen förde man fram till honom en som var skyldig 10 000 talenter. Mästaren använder det högsta använda siffervärdet och den dåtida högsta valutaenheten i sin liknelse. En talent var värd minst 6 000 denarer, där en denar motsvarar en arbetares dagslön. Skulden var alltså enorm, 60 miljoner dagslöner, vilket motsvarar flera miljarder svenska kronor. En skuld omöjlig att betala tillbaka själv. Eftersom han inte kunde betala, befallde hans herre att han och hans hustru och barn och allt han ägde skulle säljas för att betala skulden. Tjänaren föll ner för honom och vädjade: ha tålamod med mig så ska jag betala tillbaka allt till dig. Då förbarmade sig tjänarens herre över honom och lät honom gå och efterskänkte hans skuld. Men när tjänaren kom ut mötte han en av sina medtjänare som var skyldig honom 100 denarer. Han tog fast honom och började strypa honom och sa: betala vad du är skyldig! Hans medtjänare föll då ner och bad honom: ha tålamod med mig så ska jag betala dig. Men han ville inte, utan gick och satte honom i fängelse tills han hade betalat vad han var skyldig. När hans medtjänare såg vad som hände blev de mycket upprörda och gick och berättade allt sammans för sin herre. Då kallade hans herre honom till sig och sa: du usle tjänare! Hela den skulden efterskänkte jag dig därför att du bad mig. Borde inte du ha förbarmat dig över din medtjänare, liksom jag förbarmade mig över dig? Och i sin vrede överlämnade hans herre honom till torterarna tills han hade betalt allt vad han var skyldig. Så ska också min himmelske far göra med er, om ni inte var och en av hjärtat förlåter er broder. Kapitel 19. På väg mot Jerusalem. När Jesus hade avslutat detta tal lämnade han Galileen och gick på andra sidan Jordan till Judeens område. Mycket folk följde honom och han botade den där. Jesus hade nu påbörjat sin sista vandring mot Jerusalem. Om ett par månader kommer han att möta korset och döden, men också uppståndelsen och segern över döden. Lukas beskriver fler detaljer från den här perioden. Se Lukas 9:51-18:30. Både Galileen och Judeen låg väster om Jordanfloden med Samarien mitt emellan. Samariens variant av judendom ansågs vara hädisk och oren. Av den anledningen undvek judarna området, trots att det innebar en längre resa att vandra öster om Jordanfloden via Pereen för de tre årliga högtiderna i Jerusalem. Resan tog en vecka
och man färdades ofta tillsammans i grupper som skydd mot rövare och vilda djur. Här beskrivs hur mästaren följer den traditionella rutten, men det finns tillfällen då han tog vägen via Samarien. Se Johannes 4:3-4, Lukas 9:52. Om äktenskap och skilsmässa. I Matteus tematiska sammanställning följer naturligt mästarens undervisning om skilsmässa direkt efter att han har talat om ödmjukhet och förlåtelse. Den placeringen visar tydligt att Gud alltid först och främst vill se återupprättelse och försoning. En skilsmässa är den sista utvägen. Synen på skilsmässa varierar bland de olika judiska grupperingarna. De strikta essierna som levde i öknen förbjöd skilsmässa helt och hållet. Rabbinen Shammai tillät skilsmässa i specialfall. Rabbinen Hillel hade en liberal syn och tillät skilsmässa av en mängd orsaker. Till och med något så banalt som vidbränd mat. Rabbinen Akiba gick så långt så att en man kunde skilja sig om man hittade en mer attraktiv fru. Det är möjligt att man ville att rabbinen Yeshua skulle ta ställning i frågan och på så vis alltid göra någon grupp besviken. Det kan också ha funnits en bakomliggande tanke på att få honom att säga något som retade upp de romerska ledarna. Johannes Döparens avrättning var en direkt följd av hans kritiska uttalande om Herodes Antipas skilsmässa och omgifte. Se Matteus 14:3-4. Några fariser kom fram till honom för att pröva honom och sa: får man skilja sig från sin hustru av vilken orsak som helst? Han svarade: har ni inte läst att skaparen från början gjorde dem till man och kvinna och sa: därför ska en man lämna sin far och mor och hålla sig till sin hustru, och de två ska bli ett kött. Så är det inte längre två utan ett kött. Vad Gud har fogat samman får alltså människan inte skilja åt. De frågade honom: varför har då Mose befallt att mannen ska ge henne ett skilsmässobrev och skicka bort henne? Det är inte helt tydligt vad motvilja i 5 Moseboken 24:1-4 syftar på. Vissa ansåg att vad som helst hos hustrun som orsakade mannen obehag var motvilja och skäl nog för skilsmässa. Medan det striktade menade att det handlade om sexuell otrohet. Andra hävdade att ordvalet tillsammans med 3 Moseboken 20:10 gör att det inte kan syfta på otrohet i äktenskapet, eftersom detta ju bestraffas med stening. Se till exempel Johannes 8:2-11, där man vill stena en kvinna som har begått äktenskapsbrott. I så fall handlar skilsmässobrevet som Mose syftar på om sexuell synd före äktenskapet under trolovningen, vilket var fallet i Matteus 1:19 när Josef trodde att Miriam var otrogen. Han svarade: det var för att era hjärtan är så hårda som Mose tillät er att skiljas från era hustrur. Men från början var det inte så. Jag säger er, den som skiljer sig från sin hustru av annat skäl än sexuell synd och gifter sig med en annan, han begår äktenskapsbrott. Guds originalplan var att människor inte skulle skiljas, och därför är tanken att inte heller de som blivit på nytt födda, Jeshuas efterföljare, ska skilja sig. Äktenskapet gäller tills döden skiljer dem åt. Se Romarbrevet 1-3, 1 Korintherbrevet 7:39. På samma sätt som i bergspredikan sätter mästaren en högre standard än Mose lag. Det enda skälet till skilsmässa för troende par är otrohet. Paulus tar även upp att ifall den ena blir frälst och den andra då vill skiljas, då kan man inte hindra det. Se 1 Korintherbrevet 7:15. Gud hatar skilsmässa. Se Malaki 2:16.
för han vet personligen vilken djup smärta det medför. Se Jeremia 3:8. Hela frågan är ett dilemma, då det å ena sidan är fel att alls skilja sig och å andra sidan blir fel om man tillämpar idealbilden av ett äktenskap på ett lagiskt sätt. Se mästarens svar på äktenskapsbryterskan i Johannes 8:2-11. Det är intressant att i nästa stycke lyfter han fram och välsignar barnen. Det som ofta får illa vid en skilsmässa. Se Matteus 9:13-15. Det är inte bara fariseerna som blir förvånade över mästarens svar. Hans lärjungar sa till honom: om det är så i relationen mellan mannen och hustrun, då är det bättre att inte gifta sig. Han svarade dem: alla kan inte ta emot det här ordet, utan bara de som har fått den gåvan. Det finns de som inte kan gifta sig för att de är födda sådana, och de som inte kan det för att människor har gjort dem sådana. Och det finns andra som väljer att inte gifta sig för himmelrikets skull. Den som kan förstå detta bör ta det till sig. Han förutser att inte alla kan förstå att äktenskapet inte är för alla. Han betonar dock att det är relativt få som är kallade att leva i celibat. Det är en särskild kallelse. Det var ju Gud som såg på den syndfria människan och sa att det inte var gott att vara själv. Se Första Moseboken 2:18. Paulus, som förespråkade att den som hade den särskilda kallelsen skulle förbli ogift, i Första Korintierbrevet 7:24-28, sa också att det var en demonisk lära att förbjuda äktenskap. Se Första Timoteusbrevet 4:1-3. Uppläsare är Sven Bergling från Svenska Folkbibeln 2015. Kommentarer är hämtade från Svenska Kärnbibelns nätversion januari 2023. Kommentarernas uppläsare är videoproducenten Lars Borre Borås. De flesta bilder och musik är använda utan upphovsrättsinnehavarnas tillstånd. Därför får materialet inte användas till försäljning utan bara spridas som gåva. I denna version har i kommentarerna vissa textkorrigeringar gjorts för att vara så trogen aposteln och evangelisten Matteus tro som möjligt. Vår Herres namn har ändrats till hans hebreiska namn, Yeshua. Troende har fått ersätta kristna, eftersom Matteus själv aldrig kallade sig kristen. Om du tycker att denna videopresentation tilltalat dig och kanske givit en djupare insikt i skaparens fantastiska värld, så är du välkommen att swisha en liten gåva som uppskattning på 0735 26 75 56. Det är ett helt ideellt arbete och du har fri tillgång till nästan alla Bibelns böcker i videoformat. Sök bara på Lars Borre YouTube så hittar du över 300 titlar. Jag önskar dig Guds rika välsignelse i dina studier av hela Guds ord och din vandring på den vägen.